som får ett lektionsmål. Det är jag. Jag ligger inte och tröttar. Nej, men säg det alla. Här är det. Men fuck, jag menar. Fucka på golvet. Ja. Ja, det är bra. Ja. Ja, men nu har vi täckt det. Vi ska förhänga utställningen. Det är en liten ljusgula som vi sätter här på bakgrunden. Så, sista lukten. Då är det ljuligt.